mår du? Jag mår bra. Och titta, vad är det här? Det är ingenting. Det är säkert ingenting. Nej. Vi får. Ja, det är lugnt. Var är Valle någonstans? Vi skulle bo i ett hus. Jag tror också vi skulle bo i ett hus. Så. Vad som har hänt, men jag måste härifrån jävligt fort. Valle är smittad av telefonpratarviruset. Det sjuka, det är liksom det som är farligast. Shit! Vad ska jag göra? Quack. Alltså, telefonpratarvirus. En hund, en katt, en anka, valla, liksom två virus. Jag har sovit så mycket i natt. Situationen blev hållbar liksom. Det gick inte att vara i Arbäcksskolan så att... Jag vet inte, det är som att någon springer omkring här. Thank you.
Mm-hmm.